Så det här ska bli spännande att se. Jag ska få prova världspremiär här av Josetta Safirios Piemonte DOC Barbera Box från 2019. 5 stabila liter. Det var länge sedan. Vad tung den är. Sist jag var i kontakt, jag kan knappt lyfta den, jag var i kontakt med någonting som var på 5 liters förpackning, så var det hemma i Värmland och ingenting man kunde köpa på Systembolaget. Det här är förhoppningsvis lite godare. Man har ju väntat på det här länge. Kvalitetsvin på box. Hur ser du smakar? Spiller lite. Smaka Barbera, i alla fall. Ja. Mm, det är lite urtigt och röd frukt. Mycket röd frukt. Jag svalde. Så gott var det. Mycket röd frukt. Röda mörka bär, körsbär, lite örter. Ja, men det här är ju juicigt, härligt, rödfruktigt. Väldigt användbart till mat skulle jag säga. Gott ju. Mycket rödfrukt. Nej, det får bli bra så.